Berätta om låten då. Det var den första låten jag skrev till den här skivan. Jag hade precis firat 20 år som artist på Cirkus. Och även om jag liksom intalade mig själv att 20 bara var ett nummer, så kunde jag liksom inte riktigt hålla de där tankarna ifrån mig. Vad händer nu? Hur tar jag det här vidare? Kommer jag hålla på 20 år till? Jag skulle på en dejt ute i Högdalen. Och åkte ut en timme tidigare för att se mig omkring i Högdalen. Jag hade aldrig varit där. Och jag gick de där parkvägarna, genom gångtunnlarna, förbi de här höghusen på Skebokvarnsvägen som har så här korrigerad plåt på fasaden. Skebokvarnsvägen är skitlång. Jag gick hela den vägen bort till 209, som är det hus där Tåström växte upp. Och när jag stod där utanför hans port, så slog det mig att hans låtar, hans texter med Ebba Grön, när jag hörde dem som barn, så var det var första gången som någon skrev om någonting som jag kunde se framför mig, som jag kände igen. Världen längst ut på en tunnelbanelinje i Stockholm. Och jag insåg att det där var någon slags startpunkt för mig, på sätt och vis. Hur gick dit den? Nej, det gick ingen vidare. Men det blev en låt i alla fall.